Men sen man ska ju inte heller vara med någon som man känner att man behöver ljuga för. Alltså om de frågar så är det din första gång. Om man känner att man behöver ljuga, då är det lite så här, oj, tänk på vem du kanske ligger med. Precis, då kanske det inte är rätt person. Okej, i genomsnitt tänker människor på sex ungefär 14 gånger om dagen. Hur ofta tänker ni på sex skulle ni säga? Varje gång jag får chansen. det behöver inte vara att man liksom så här, tänker på det med mening, utan det kan komma så här, som en impulsiv tanke. Bara så här, bam. Det kommer ju och går ibland. Alltså, det är säkert fler än 14 gånger per dag. Alltså, Ja, jag känner verkligen så. Det är för mycket. Det är så här, alltså, det är verkligen så här, på senaste tiden så har det varit för mycket. Det känns som att man överdoserar tanken. Jo, precis. Och sen så, det är oftast också särskilt efter att jag har haft det liksom. Och då får jag liksom flashbacks till när jag hade det liksom, alltså några dagar efter. Tänkte ni mycket på sex innan ni hade det? Ja. Alltså menar innan jag förlorade oskulden? Ja. Ja, det var så att det trappade sig upp ju närmare man kom. Det var så här, fuck, det enda man tänkte på liksom. Okej. Men kände du ändå att du var på väg närmare och då är det så här, nu kommer det hända? Eller? Jag tror det går väl typ hand i hand. Ju mer, ska man säga, ju mer redo man känner sig, ju mer tänker man på det. Just där, började kanske man är lite skrämd av tanken att jag är inte redo liksom. Då kanske man blir avskräckt. Sen så ju mer redo man känner bara, nej men nu vill jag bara få det gjort det. Ja, jo, definitivt. Det var mycket när ens kompisar började så här prata mycket om så här, om de då hade typ legat någon, då blev det så här att man mer och mer bara, oj gud, så jag säga att jag tänker på det mer nu efter jag har haft det liksom, en gång. Man blir mer bekväm i tanken, för det är innan man förlorat oskulden, då ligger ju mycket nervositet i det. Ja, och då vill man inte tänka på det för länge. Inte, alltså, så här, man hade andra förväntningar. Alltså, så här, jag i alla fall, jag tänkte på det ändå en hel del innan jag skulle, alltså när jag kom till den där åldern typ. Och då tänkte jag ju att det skulle vara så här passionerat och så här jättekärleksfullt typ så här. Alltså verkligen superduper bra, fast så var det fan i mig. Alltså så här. Jag hade också typ det så sent efter mina andra kompisar. Så de har ju så här sagt att men Filip, det är inte så himla liksom otroligt och så här på det sättet liksom. Så då var det så här, för mig jag hade inte alls några höga förväntningar så här, man hade ju sett såklart på porr och sånt. Men man fick ju snabbt bara inse bara nej, så kommer det, jag hoppas typ inte att det är första gången, för då är det lite väl kanske. Ja, blir man ju fan skrämd och det skulle vara det som första gången och du skulle vända på klacken. Så jag har inga förväntningar alls. Min största förväntning var ju då att det skulle hända med en kille och så hände det med en tjej. Så det var typ det enda som var liksom väldigt... Så när jag tänkte på att förlora min oskuld, då var det så här kommer det vara med en kille, lalala, åh gud, kommer den inte gå in, lalala. Typ så. Sen så hände det med en tjej, då var det liksom så här helt andra saker som jag inte ens hade reflekterat över liksom. Men det var ju fantastiskt liksom. Det var skönt att det bara så här kom på så här snabbt så här, att du inte hade så här, någon förväntning om att vara med en tjej liksom. Så här, du visste inte så här, var det skönt? Nej men jag får låta som att hon bara var någon tjej. Alltså det var ju vi hade varit tillsammans i typ en månad och sen så hade jag varit kär i henne jättelångt innan det. Så det är så här, jag hade ju tänkt på det, men samtidigt var jag också väldigt säker på att alltså, för hon hade varit med tjejer innan. Så då var jag ändå säker på att hon löser det. Alltså typ så. Alltså, det är så här, så jag var ju väldigt bekväm med henne, så jag alltså, försökte inte tänka på det så mycket. Men det gick bra. Okay. Så. Jag har aldrig ljugit om att jag har haft sex innan jag hade haft det. I min vänskapskrets och i min skola, där var det mycket det här hetsen att man ska, som kille, du ska vara skitbra, du ska liksom ha gjort det när det var typ 10. Skitkonstigt. 10? Ja, men du vet, man ska bli av med det väldigt tidigt. Och sen så var det den här hetsen att man bara, du ska ligga med så många, du ska göra dittan och dattan, du ska vara värsta playen och allting. Och du ska, och det har varit den här pressen, då så har varit det den här att lite grupptrycket. Speciellt när man är i den åldern, när man är typ så här mellan 12 till 15, 16, att det blir lite det här. Man är så osäker och allt, bara... Precis, man är liksom, man vill liksom imponera lite grann och inte bli utfryst. Och inte vara liksom den som är utanför. Säkert typ 95% av killarna som du umgås med, alltså jag är ju säkert också. Ja, definitivt. Det var som en som har såhär, men jag har fan. Ja, men exakt, jag minns också såhär. Alltså resten bara, Men vi som då inte har gjort om det, varför har vi inte alltså, vad fan har vi inte gjort om det? Det är det här kommer att det är ju sån så här skillnad mellan tjejer och killar. Alltså så här, för att tjejer, då är det typ, i min krets var det i alla fall typ en skam. Alltså liksom, det var ju så här att jag tyckte att det var så här jätteviktigt. Alltså så här, under de tiderna i alla fall, då var det så här, alltså du vet, rykten började. Precis. Och så här, alltså, och när rykten började, då var det så här, alltså man måste vara så här,
Skandal. Det är hemskt, liksom. Ja, då var det hemskt. Alltså som tjej och typ alltså ens göra någonting sexuellt. Alltså, så jag var ju jätteförsiktig med det. Alltså det tog ändå ett tag tills jag började säga till folk att jag hade förlorat oskulden. Jag ville vänta för Jag att jag med. var troende. Men sen, så då var det så här, jag vill jämt vänta till giftermålet. Så blev det en helt annan historia. Men för mig så jag ljög ju inte om det, för då var det så här, alltså främst alltså, mina kyrkkompisar, varför skulle jag säga det? Alltså så här. Ja, nej, jag ville egentligen vänta. Alltså, så här, jag ville ha det med någon jag var bekväm och någon jag älskade och hade känslor för. Och den hade känslor för mig. Det var mest så att jag ville ha någon som så här, det betydde någonting, inte bara så. Jag hade inte någon riktigt att jämföra med. Så här, för jag var ju typ den enda gaykillen i min så här, grundskola. Det var det först man började prata om. Så här, jag kände inte så här, jag jämförde mig inte med någon speciellt. Så jag kände inte så här någon tvång eller så här att jag skulle vänta. Det var väldigt så här neutralt. Så jag väntade bara typ tills det var med någon kille som jag kände mig också bekväm med. Ja. Ska jag ta nästa lapp? Jag kan göra. Okej. Jag har aldrig tänkt att man måste ha haft penetrerande sex för att det ska räknas som att man har haft sin första gång. Eftersom att alltså först, alltså jag förlorade oskulden med en tjej, så kändes det inte som att jag hade förlorat den. Eftersom att det var så här, för vanligtvis då tänker man liksom penetration, det är att förlora oskulden. Och när det liksom inte hände, alltså på det sättet, då var det liksom så här, även fast jag inte tänkte det så kunde jag känna så här, fast jag är fortfarande oskuld. Alltså så här, men sen när jag hade haft sex med en kille så var jag också bara så här, nej, det där var verkligen också exakt likadant. Alltså min första sexuella upplevelse, då gjorde jag inte, då var det inte penetrerande, då var det så här oralt typ. Men då tyckte inte jag att jag hade förlorat oskulden. Eller jag kände inte så, men det var ju, det är så svårt, men jag kände inte det. Men det är säkert också för samhällsnormer, du vet, och allt sånt. Så det är så himla svårt att liksom... När man väl har det första gången så ändras ens uppfattning om vad det är och ens relation till det och hur man tänker att det ska vara. Så för mig var det ju samma sak, att vi gjorde ganska mycket annat än utöver liksom penetrerande. Men då i efterhand tänkte jag, hade jag förlorat oskulden, hade jag inte, men jag bara... Nej, men klart som fan gjorde det. Det kändes verkligen som att man gjorde så pass mycket annat. Ja. Jag tycker typ inte att man kanske har förlorat oskulden när man har haft oralsex. Jag vet inte, men jag tänker mer så här, om man har sex med en tjej eller med en kille så spelar det ingen roll. Alltså har man sex med den personen, då har man förlorat oskulden. Om man räknar det som, alltså om man räknar det så själv då. Sen så blir det, jag tycker det blir så svårt för att det var någon tjej, alltså som min kompis som bara så här, ja men jag bara, men låg ni någonsin så här, med en kille som, hon bara, nej vi låg aldrig liksom. Jag bara, okej. Och sen så några veckor senare bara får reda på liksom, de hade oralsex, alltså de strulade hela natten, han fick henne att komma, hon fick honom att komma. Och det var så här, hur kan du inte liksom nämma den detaljen? Tycker inte du att det är sex? Men jag kan inte heller bestämma vad andra definierar sex som. Det är typ i det området jag blir så här jätteconfused, alltså så här jätteosäker om man kommer, jag vet inte. Ja, men det är så här, är det sex eller inte? Eller så här, jag vet. För mig var det ganska tydligt första gången jag hade sex. Alltså så här, även fast det inte var det jag tidigare hade föreställt mig skulle räknas som sex. Det var en väldigt fin, alltså utbyte av liksom energi. Ja, alltså nu kommer vi in på... Ja, lite spirituellt. Nej, men verkligen inte. Men alltså så här, det känns fel att kalla mig oskuld efter det här, kände jag liksom. Men... Ja, känslan. Så länge man har den så räknas det liksom. Min första, då var det så här tydligt. Alltså inte oralsex så räknar jag inte som sex. För det var också så här, det var inte så himla så här intim på det sättet. Det var lite ratchet kanske man ska säga. Det var på en questionable ställe som det skedde. Får jag fråga var? Det var på min grundskola. Mitt 12 på natten. Vi träffades på en innergård. Hoppade som över stängslet. Och bara tjoff tjoff så testade man lite. Det var också mitt första hångel. Så det var, så här, det var mycket på en och samma gång. Det var första personen du hånglade med. Första personen jag någonsin hånglade, eller killen första då. Personen out. Killen, det var ändå, alltså det var verkligen ikoniskt för det var så här. Vilket spännande. Det var fett kallt och så här, men det gör det bara ännu mer så här memory. Och man stod där och bara, ja, det är kallt. Liksom, läpparna så här frös och man, det var så vidrigt. Usch. Men var det dåligt? Nej, alltså hånglet var riktigt konstigt. Han bara, det får nog trycka lite hårdare, Filip. Jag bara, nej, och så skulle han säga kanske tunga och man bara nej, alltså nu blir jag blir så äcklad. Jag bara nej, alltså nu får vi göra något annat. Så då gjorde vi det och det, men det var faktiskt så nice ändå. Det var så här, det var väldigt så här spännande typ. Ja, det var väldigt kul. Det var helt väldigt kul. Det är så väldigt spännande att se vad den här frågan är då. Första gången jag skulle ha sex kom jag innan vi ens hann börja. Jag skäms jättemycket och är så stressad för nästa gång. Det är ju...
Vad har ni tankar om det här? Oj, det är typ en dålig grej kanske att jag reagerar så. Vad synd. Men Det är grejen ju är hemskt väl när de att skäms när ni kommer. Ja, men det är ju det alltså här. så här, till att börja med, varför skäms du? Alltså så här, för då måste du ju vara med en person man inte är 100% bekväm med. Precis. Om man skäms över det. Så Men just första gången är det, alltså man har ju alltid någon press på sig själv. Ja, det lider. Så då blir det så här, ja men fan. Så jag förstår ju verkligen, jag hade ju känt alltså samma. Och det finns också så här stigma över att det är så här, det är trash, alltså att komma väldigt fort. Så det är så här i filmen bara, men han klarar inte av att köra en minut än så här. Så. Och då blir också man blir så här, tänker på det jättemycket och blir ännu mer stressad. Är du stressad så kommer det förmodligen inte gå lika bra. Det gäller bara att så länge man slappnar av, tar inte det som stor grej. Alltså jag tycker det handlar om experience. Alltså du måste ha varit med om saker för att saker och ting ska utvecklas. Och så är det ju bara. Ja. Så jag tycker absolut inte det är något fel eller att det är något dåligt med att det är dåligt första gången. Alltså egentligen det kanske bara är bra för att du får experience. Så är det precis så. Det är väldigt få som har en superduper perfekt första gång. Det är alltid någon katastrof. Det är alltså, alltid 100%. någon liten katastrof som sker. Så liksom, Tycker ni att man ska berätta att det är första gången man har sex? ja. Jag tycker det. Typ, ja, men, att säga att så här, ja, men jag är inte så erfaren och sånt där. Så att liksom, man är försiktig med varandra och tar hand om varandra. Alltså, det kanske är enklare för tjejer att säga att det är hennes första gång än en kille. För att liksom, 100%, det de tror jag tänker att en verkligen. tjej har större förväntningar på en kille. Ja, att han ska Ja, vad göra tycker mer du, av Simon? jobbet. Ja, i exakt. heterosex i alla fall. Prata liksom, det är det viktigaste. Jag fattar, alltså jag har hört liksom om grejer då folk alltså typ tjejer inte säger det till personen eller till killen då för att inte ge honom typ hybris. Att vissa killar typ tänder ju på att alltså tjejer tar tjejens oskuld liksom. Det där, alltså, ja, jag kan också bli så äcklad av det. Att så här, alltså killar, vi säger att en kille han har haft sex med massa tjejer. Och sen så här, ja, men jag vill att min tjej ska vara oskuld. Ja, det det är där så är här, vidrigt. alltså det där är men det- vidrigt. Jo, det är För så att dubbelmoral. Alltså, det är något av det mest oattraktiva en människa kan säga. Verkligen. Alltså att ens bete sig sådär. Precis, och då fattar jag att man som tjej i så fall inte säger det. För man vill inte delvis ge dem den hybrisen att säga, jag tog hennes alltså så. Och sen typ, alltså varför ska han behöva veta det? Kan man ju tänka då. Men sen man ska ju inte heller vara med någon som man känner att man behöver ljuga för. Alltså Nej, om de precis. frågar så är det din första gång. Om man känner att man behöver ljuga, då är det lite så här, oj, tänk på vem du kanske ligger med nu. Precis, då kanske det inte är rätt person. okej. Ska vi se här. Okej, jag vill ha sex, men är inte ihop med någon. Kan man ha sin första gång med någon man inte är kär i? Absolut. Ja, 100%. Absolut. klart man kan. Eller förlorar någon av oss oskulden med någon man inte var kär i? Ja. Så, Alltså jag trodde jag var kär. Alltså, Ja, så här, okej. jag var ju 16 och det var så här, ja, men första kärleken och du vet så här, allt var jätteklyschigt typ och sånt. Alltså det beror ju på om man vill ha sex med någon som betyder någonting för dig eller om det inte spelar någon roll. För om det inte spelar någon roll, go ahead. Alltså så här, då tycker jag att absolut. Ja. Ja, vad fan du vill. precis. Det är så att man får avgöra lite själv hur man själv känner. För mig tror jag att jag kanske inte nödvändigtvis vara kär, men ändå ha någon form av starkare koppling än en främling skulle jag säga. Det blir nog bättre då. Eller jag vet inte, jag har faktiskt aldrig haft det med en person jag känner några känslor. Alltså, jag kan inte säga någonting. Men sen samtidigt där med, som du säger, så det är, alltså om man är väldigt rädd inför sin första gång, då är det ju skönast att göra det med någon man har alltså måttliga känslor för i alla fall. Eller typ en kompis eller så här. Om du känner så själv att så här, ja, men det spelar verkligen ingen roll för mig, Kör på. då kär. Vem i rummet? Ska vi köra det nu? Då är det då att jag läser ett påstående och så ska vi peka på vem som har gjort det. Men som vi tror har gjort det. Eller som, ja. Vem i rummet fick lära sig knätricket av sin första partner och blev sur för att hen först trodde att hen blev knäad mellan benen när de hånglade? Knät, vad fan är det för? Jag vet inte fan ens vad knätricket Okej. är, om jag ska veta. Vi pekar på 3 då. Ja. 1, 2, 3. Är det du som har gjort det då? Det är jag. Gud, Jag måste ska jag peka själv. Alltså alla pekade på mig. Det var inte. Ska du berätta, vad är Förklara knätricket? vad Jag det- hade vad ingen ingen aning aning vad vad det det är för något. Jag hånglade med min första flickvän. Och vi låg i sängen, hon låg över, liksom så här, allt var jättenice. Och sen så känner jag, alltså så här, alltså för det är nice. Jag blev inte sur, men det var bara så här, det var bara så oväntat. Så liksom hennes, alltså det är då, Men berätta, kör man knät nej, här liksom? Ja, man trycker upp liksom knät mellan benen så att det liksom känns skönt. Alltså det här är då utanpå typ, alltså trosorna i så fall. Och utanpå, alltså jag tror jag hade pyjamasbyxor och grejer. Och det känns jättenice, alltså verkligen gör Ja, det om man så det är strular bra med, trick, alltså med en liksom. tjej. Alltså om man strular med en, alltså fittbärare, alltså då gör det då liksom. Men då gjorde hon det och vi liksom strulade och jag bara,
Typ så här, jag bara, vad gör du? Och hon bara, jag har lite tricks up my sleeve. Typ så här. Och jag var så här, jaha, va? Det var bara... Det var så skum tanke att liksom, man kan bara trycka upp knät där liksom. Men det är nice och jag gör det om jag strular med tjejer och för att alltså, de tycker om det, alltså inte typ folk på klubben bara så här upp med knät. Men det är riktigt nice alltså så här, för att det är liksom bara som en liten extra detalj. Jag vill så testa. Ja, måste. Nu kör vi nästa här. Vem i rummet då? Mamma fick veta att hen haft sex genom att mobilen och iPaden var kopplade, så meddelanden där det stod att hen haft sex skickades till en iPad som låg i familjens vardagsrum. Okej, 1, 2, 3. Var det mig? Tror du det är alltså? Ja, det är jag. Det är jag! Men gud, berätta. Vadå? Så de såg saker liksom? Ja, men nej, men det var inte så. Men kolla. Så att jag sitter i mitt rum. Och mitt ex då, han hade gjort slut. Och så hade han en kusin, en tjej. Som hon började typ bråka med mig på Insta DM. Det var så ett riktigt jävla snorungedrama. Alltså så här, du vet, alltså jag var ju också snorunge då. Så vi skrev grejer till varandra, men du är det här och du är det här, och det var så här jätteomoget. Och sen så skriver hon så här, du typ en jävla hora för att du har haft sex och lalala. Och då så sa jag tillbaka så, men du är det lalala. Alltså det är jätteomoget. Och då var ju den här Instagram-chatten kopplad till iPaden. Och då ser ju min mamma på sidan meddelanden så här, jävla hora. Och sen såklart hon undrar vad fan det är. Sen så kollar hon och läser igenom allt. Och där står det ju att jag har haft sex. Och kom visst inte då? Man hör, Kristel, kom! Alltså jag sitter dung. Jag bara, vad ska jag göra? Sen, alltså jag går så här. Jag bara, okej, det är säkert ingenting. Har du legat? Jag bara, nej. Ljug inte för mig. Ja, men hon hade ändå varit väldigt tydlig med att säga, men om du har sex så säg det till mig, för jag kommer inte bli arg. Men jag blev ändå så här, typ så här, skämdes och så här. Jag typ så här, jag vill inte bara så här, sitta i matbordet och säga så här, mamma jag har haft sex. Alltså what the fuck, då ska jag läsa. Ja, läs det. Okej. Vem i rummet kom hem från skolan som 12-åring och hörde att sin bror har sex? 3, 2, 1. Det stämmer. Men gud, Ja, gud. Jag var 12 då. Jag och min storebror skiljer 3,5 år någonting. Så han var ju runt så här 16 år någonting. Det var ju så att jag visste ju ändå vad det var liksom. Jag hade väl inte riktigt så bra koll på det, lite grann ändå liksom. Det var en gång jag kom hem från skolan och han hade varit hemma liksom. Och då hör jag ju då från hans rum. Så det var ju också väldigt chock. Det är ju trauma. Alltså det var ju liksom så här, det var ju en ganska skum situation. Verbalt eller liksom, alltså verkligen. Var det stön? Var det sjuka ord som Nej, jag hörde ju flämtande och stönande från hans rum. Och så här, vårt hus är väldigt lyhört, så liksom man bara, jag hörde, så då bara, jag tog bara lämna mina saker och så gick ut och tog en promenad liksom. Så det var så här, jag bara, nej, jag behöver liksom inte vara hemma när jag hör det här överhuvudtaget. Chock. Ja, verkligen chock. Gud. Vem i rummet har haft sex med 2 personer och visade sig bo i samma hus under en semester och märkte det första morgonen efter? Men då vet vi att den sista är du. Ja, när det var mig då. Så vi var då på skidresa i Chamonix, jag och mina tjejkompisar. Och så en kväll hade jag gått hem då med en kille som bodde så här i stor så här fin chalet, och han var där ensam, hans kompis skulle komma dagen efter. Så då hade vi så här, då höll vi på allt sånt, och så var det ingenting med det, och så gick jag hem. Typ 3 dagar efteråt så skrev jag med en annan kille på Grindr, för detta var då genom Grindr såklart. Alltså, ja, den appen har man ju råkat mycket med. Så då gick jag då alltså mot då till det här huset, och jag bara, så gick jag ett tag. Och sen när jag kom närmare huset bara, men gud, jag känner igen mig, så här, varför gör jag det? Och men så fattar jag inte. Så men jag bara, men fuck it, jag får gå in liksom. Så jag gick in. Och så här, den här killen bara, har du varit här innan? Jag bara, det har jag. Han bara, men för min andra kompis som bor här med mig, de var typ 7. Han är också gay, och jag bara, fucking hell. Alltså vi gick in då i deras bastufall, att alla rum var upptagna. Så körde vi en liten på bastun. Alltså,
Men sen blev det så här bara, nej alltså nu blir det för konstigt. Alltså inne i den här bastun jag varit här innan, hans kompis låg och sov i rummet bredvid. Tänk om han så hade gått upp och bara, jag vill basta lite och ser han mig och en annan kille, alltså då trekant, I don't know what happened. Var du redo? Nej, jag var inte redo alls, för jag blev så här bara, han var typ så här lite äcklig. Nej, men det var ju nära antagligen. Om han hade gått förbi det, han hade bara, what the fuck? Philip, what are you doing here? Och så with another guy, alltså that's rude. Wow, vilken story. Men känner ni att ni har blivit så här bättre på det? Alltså med tiden? Något som ni gjorde förut som bara så här, oj, hur gjorde jag det där? Liksom, så här, varför gjorde jag så? Ja, alltså grejen är den att jag har inte haft det supermånga gånger faktiskt. Så jag vet inte det. Jag tror att jag kan ju bli bättre, såklart. Alltså. Man kan inte lära sig lite bättre teknik eller allt sånt. Det kommer ju med tiden. Jo, teknik. Ja, 100%. Tack på bakom för det.